Alle die Bocke da. Thank you.
Oh!
Oh!
Ja, men du må ha det, ja, du må ta det.
Ta en hel dryg. För jag kommer alltid inte bara så, men att du har väl gjort det också och så en. Det är inte att du får runt här bort. Nej, men det är så bra. Det var det att jag gjorde allt det på kamp och det skulle vara process. Det skulle vara för inte alls. Bara då. För det är inte... Det är man så. Du kan tänka dig nästan så här när du har den här passen här på Uruguay. Så kör du på det här bandet och då hjälper den. Thank you.
Her kommer Fantasion Lion på nere i stormål. Det är bra Lion. Nu har han fint igång. Och det är bra Lion. Nu har han fint igång. Och banan. Ja, det måste jag bli lite bra för det. Han är på vårt sju. Men vi säger Jag kan sånna den! Kommer vårt år, vi vinner! 10-90 som vi fyller 16! Vad till det då? Ja, ta in på den här utsen där, täcka på din mål och spräcka här lite bara. Ja, här kommer folk som har ner på den toppen utan. Här då. Ja, det är bra. Ja, Jag var tog friheten på första huvudan. Vi förstår om han till väst, vi kommer till mål. Såg ni vad jag pratade med? Har på Garnes. Han slår.
hälsa opp dere til vår her på Flottløy nå. Og vaksa oppe. Det blir en ekstra fotstrek i mål her, og mange omstrenger her i toppen. Klokken 21, Leif Norman helt på sykehus, vi vet å flytte litt. Her kommer Erik Ingen. Og den bussen er her i ansvar for avløpet. Her er 58. Bukker andre øyder. 76 til 05. Det var Tommy Bertrand. Vi kan da bare nevne at Siperen som kjører før og løper i dag. Han har tid å vinne 5 ganger den lange løpen, så han tenkte den godt. Og nå kan alle gå bort og se på de gode plakatene, så han vil se det veldig godt. Han har vunnet golfen. Og det er bananer og saft under tann. Thank you.
material. Kom med dit knæ, kom med ham og venstre væk. Brug den hjemme her langt, hvor du kan gå. Kom nu her ud med herre, og få sit panie. Tim Lunde Helmer is going to go to the Oh,
Det var så bra. Is that?